Nej, alltså, det är här kommer han. Och där kommer han igen. Mm. Nej, det är så spännande detta. Det är fantastiskt. Och blodrypande. Och vilka. Vilka tänder, vilka tänder. Vilka högt det. Mm. Mumlan. Ja, hej. Jo, nu hade vi tänkt att till att börja med här så skulle vi... Gösta? Hej. Men... Gösta, nu skulle du ju... Nej, ja, men Maria... Du... Konst, det är. Ja, men... Men kom fram här, du skulle ju hjälpa mig med det här. Vi skulle... Ja, det var konstigt det här. Gösta! Ja, ja. Ja, men vad menar du nu? Skulle du inte... Nej, du... Gösta! Ja? Du? Ja, jag måste... Där är du. Ja, men du kan inte hålla på så här. Du, varför går du under? Du ska ju komma fram hit. Vi ska ju... Nej, men du... Mina byxor är borta. Mina byxorna är borta. Och jag kan inte visa det. Hans byxor är borta. Ja. Nej, men Gösta. Men vad ska jag göra med... Jag kan väl inte komma just... Men vad ska jag göra? Ja, men hur... Vad ska jag ta mig till? Mina byxor är borta. Men, ja, men var är de då? Ja, men jag tvättade... Vi tvättade ju förra gången. Men vi tvättade förra gången. Och så la jag dem ner för att de skulle torka, va? Jag kan ju inte visa, men jag har ju inga byxor på mig. Ja, men vad har du? Ja, men du har ingen aning om vad de är. Jag vet inte vad byxorna är. Ja, men försök nu. Tänk efter. Ja. Var la du dem sist? Du? Hallå? Ja, man kan ju inte uppträda. Men var är de? Nej, men... Ja. Ja, du. Men det är, om du... Du kan väl hjälpa mig att leta? Jag kan... Jag letar. Jag hjälper dig. Jag höll ju på att tvätta, va? Ja. Så jag torkat byxorna och så la jag dem där. Du hängde. Jag la dem där för att jag skulle komma ihåg. Ja, och nu vet jag inte... La dem där. Nej, ja. Men du tog alltså upp dem då? Ja, men du kan väl hjälpa mig att leta efter dem. Ja, men just de ska ligga här, de ligger här någonstans. Då går du åt det där hålet så går jag åt det här. Ja. Ja, så går det så. Vänta, ska jag se vad de är. Här är de. Jag ska vara här. Här är då alltså. Det är mycket med... Var är de? Bra, de är här. Bra. Ska jag ligga här? Bra. Tråkigt, det var alldeles väldigt tråkigt. Jag gömmer dem. Vi låtsas som inget. Får vi se. Ja, du! Det var ju svårt. Du har inte hittat dem. Nej, det var inte heller. Nej, jag ber om den. Ni får titta. Titta nu, jag kan inte... Var är de någonstans? Där! De kanske ligger i hålet. Varför tror du det? Det här är de säkert. Tror du? Nej. Jo då. Här är de. Här var de. Lilla byxor. Kom så ska vi ta det. Nej. Så. Här är de. Som... Har du sett vad du gjorde? River och sliter så går sönder. Det måste ha krympt. Ja, men det var väl i alla fall onödigt att dra till så där så att de går sönder. Ja, men jag tog inte hast. Det var inte hårt alls. Jag bara lyft. Nej, men vad... Nej, idag vet jag inte vad du har. Nej, men vad är det som... Ja, det blir bara fel. Ska, god dag, god dag, god dag. Jag kan väl inte arbeta i sådana här byxor. Nu skulle jag öka väskan på. Ja, nej, vi får helt enkelt prata om någonting helt annat. Vi talar om någonting som är bra. Ja, byxor. Byxor. Tåg. Ja. Ja, därför att vi såg ju förra gången den här filmen när de tvättade tåget och gjorde ordning den så att det var ordentligt och bra, va? Ja, ja. Som har ordning och reda på sina saker, va? Ja, det här tåget som nu var tvättat och sådär, det ska Maria åka med. Det ska vi se idag. Vart ska du resa? Två biljetter till Hallsberg. Hur gammal är du? Fem. Fem år, ja. Då behöver inte du någon biljett. Då blir det bara en biljett. Mm. Det kostar 45 kronor. Där är Maria. Och hon ska åka tåg till mormor. Barnbiljett som du får alldeles gratis. Nu är det bara för Maria att stiga på tåget.
Det här är tågklareraren. Det är han som vinkar klart att köra när alla tågdörrarna är stängda. Och så kan tåget åka iväg. Vad tror du händer allra längst fram i tåget? I loket, där lokföraren sitter. Vänta får du se. Nu är vi längst fram i loket hos lokföraren. Ja, det är han som kör tåget. Ser du vad många knappar och spakar och mätare det behövs för att köra ett tåg? Spaken, eller handtaget som lokföraren håller i, det är hastighetsspaken. Med den bestämmer man hur fort tåget ska gå. Och det här handtaget bromsar man med. Ja, det var stopp. Hör du hur det pyser varje gång man bromsar till? När tåget ska åka riktigt fort, över 120 km i timmen, måste det finnas en man till fram i loket. Han kallas för lokbiträde. Ja, förvarning 90. Det som ser ut som en klocka är hastighetsmätaren. På den kan man se hur fort tåget går. Klart igenom. Och här är säkerhetspedalen. Den måste lokföraren trampa på hela tiden när han kör. Annars stannar tåget av sig självt. Och det är ju bra om lokföraren hastigt blir sjuk till exempel. Jag undrar vad Maria gör. Gör inte du? Ja. Här sitter hon ju och ritar och har det skönt. Vad ska det bli för något? En stege? Man kan ta med spel eller böcker. Så går tiden fortare om man ska åka långt bort. Nu kommer tågkonduktören. Han talar om vad nästa station heter som tåget stannar vid. Nästa Södertälje. Och det är ju bra som man inte stiger av i fel station. Men det är mycket annat som en tågkonduktör gör också. Klipper biljetter bland annat. Här är det mycket halare. Det är därför det ser ut så här. Ska vi lämna biljetten? Ja, då tar vi det. Vad sitter du och ritar för någonting, va? Ett berg. Va? Ett berg. Är det ett berg? Vem är det där? Det är ju som åker där. Mm. Ja. Var ska du åka nu? Va? Var ska du åka nu då? Va? Ska du åka nu? Stockholm? Mm. Nästa Hallsberg. Den här stationen ska Maria gå av. Det är kul att stå vid fönstret och titta ut när tåget närmar sig järnvägsstationen. Nu ska vi se hur det ser ut fram hos lokföraren igen. Ser du så många fler spår det finns när man åker in till en järnvägsstation? Ja, då är jag framme. Ja, och nu kan Maria och hennes mamma stiga av tåget.
Ja, jag... Va? Nej. Vad ska jag... Ja, men vad ska jag göra? Vad ska... Nej, det är hopplöst. Ta på det. Nej, men det ser... Titta, titta, det liksom dinglar. Det ser ut som någon spaghetti bara som hänger ut. Vad är det? Det är en liten klänning. Man kan ju... Vad är det på klänningen? Nej, ja, det är klart. Du kan få låna min. Nej, men du, vänta. Din klä... Vi kan byta. Ja, det kan vi göra. Men du kan pröva först. Jag kan ha den som ett ben, kanske. Du... Men du vet vad jag tänkte. Nu börjar jag känna det lite... Det känns luftigt och skönt. Det kan bli solbränt. Jag känner liksom, det kommer vind och... Ja, det är inte så dumt, sådär. Tycker du det? Ja, det är inte dumt. Så kan det ju bli solbränt då nu. Ja, ja, men... Ja, just det. Ja. Så ta. Ja, men det är ju jättebra faktiskt. Nu kommer våren, nu kommer solen. Nu pickar fåglarna på mitt knä. Nej, men det är faktiskt ganska bra nu den här årstiden, så kan man ju ha. Ja, fast det är från liksom andra hållet. Ja, men du, ja, vet ja, men härifrån är det väldigt snyggt. Är det det? Ja, men det känns... Det ser käckt ut. Gör det? Käckt ut. Ja, det känns lätt och fint. Ja, benet dansa går så... gör du sådär också, bara fart. Ja, men det är ganska... Jag börjar tycka nu, vet du vad jag tycker? Jag tycker att det här är bra. Jag tror att det här är bra. Nu har jag här, jag får ett brymt, kraftigt ben genom att jag tränade i solen och fåglarna får flyga på det så här. Sen så... Vänder jag brallan, så har jag långa benet där, kortare, så får jag ett kraftigt brunt ben till. Jag tror att det här var bra. Jag känner, du tycker det känns, att det var bra? Ja, jag det var jo, bra. Det känns bra. Jag tycker är du det, säker på det? Jag är jättesäker på du det. Du är helt enkelt väldigt glad för att det blev så här. Ja, vänta, jag ska se. Ja, jag är glad idag. Jo, jag är mer glad. Du är jätteglad. Ja. Det var väl nästan så att du skulle kunna vara tacksam då. Ja. Ge mig en liten present. Ge dig en present? Ja, ge mig en liten present för att jag varför? Gjorde så här jättekäckt. Det var nämligen så att det var jag som ordnade till det här för dig. Har du, är det du vad som... Vad säger du? Har du... Vad kan jag få? Är det du som har gjort det här? Gått och slitit sönder? Ja. Har du gjort det? Ja, det var faktiskt jag dragit. Som gjorde det. Nej, men, det är ju hopplöst. Titta, nu ska jag gå omkring så här enbent med dumt ben som sticker ut. Ser ut som, för att du har gått och dragit sönder min... Ja, men det var ju luftigt och skönt. Oh, varför går du och... Hur vågar du dra sönder min bil? Vad ska jag göra? Jag kan inte uppträda i tv längre. Jag kan inte göra någonting. Jag kan inte berätta sagor. Ingenting. Du sa ju att du var glad alldeles nyss. Och sa ju att det var jättebra det här. Ja, ja, det var när jag hade gjort det. Men inte när du har gjort det. Gått och dragit sönder min byxa. Vad ska jag göra nu? Jag kan inte göra några program. Jag sätter ner där. Ja, ja, då får jag stå så här och jämma hela benet och sätta fram det som är lite... Jag kan inte berätta sak nu. Jag kan inte göra det. Det var en gång en kanel som sa, titta, det blir ingenting. Just det, lugna dig och så försök. Det var en gång. Det var en gång. En Anders. Det här lilla benet. Rida inte om det där nu. Ja. Försök en gång till mig. Du kan. Vad du vill. Jag ska göra. Ja, jag ska försöka. Ja, jag ska försöka. Kommer ni ihåg Anders då? Ja, jag måste koncentrera mig. Jag glömmer benet. Jag har bara ett ben. Ett ben med ben på. Ja, då säger du så här. Vad är det då? Anders, kommer ni ihåg? Jag kommer ihåg förra lördagen. Förra lördagen så åkte Anders tunnelbana. Kommer ni ihåg det? Jag undrar vart... Ja, men kom och lyssna. Jag undrar vart han reste. Jag tror att han har rest till mormor. Hos mormor är det roligt och ruskigt. Mormors hus är jättehögt. Mormor bor 8 trappor upp. För att komma dit måste man åka hiss. Barn får inte åka ensamma i hissen. Det står på ett särskilt ställe vid knapparna. På knapparna står det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mormor lyfter upp Anders och så får han trycka med pekfingret på 8. Då ser man hur dörren försvinner och man åker uppåt. Det känns i magen. Känns det i magen. Sen är man uppe hos mormor. Hos mormor luktar det annorlunda. Det luktar mormor. I mormors vardagsrum finns det ett piano och på det brukar mormor spela Ekorn satt i granen och Bär, bär vita lamm. På en bokhylla står fotografier. 2 stycken är en farbror som var morfar. Morfar är död. Morfar har varit död jämt, tror Anders. För Anders har aldrig sett morfar, annat än på fotografiet.
Sen finns det en bild som föreställer en liten flicka med rosett i håret. Mormor säger att det är mamma när hon var liten. I mormors kök finns det en låda bredvid skåpet med kastrullerna. I den lådan finns det leksaker. Varje gång Anders kommer till mormor så går han först ut i köket och tittar i den lådan. Det är samma saker varje gång. Men Anders tycker ändå att det är roligt att leka med dem. Det är en trasig lastbil, en påse med fina randiga glaskulor, ett pussel med stora bitar där det fattas en bit, en som ska vara gult på, och sen docka, och sen sko, sen Anders var baby, och en massa byggklossar. En del byggklossar är jättegamla. Mamma lekte med dem när hon var liten flicka, säger mormor. Köksbordet och stolarna står vid fönstret. Om man klättrar upp så kan man se ut. Och då är det roligt och ruskigt. Marken är långt, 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 långt nere. Bilarna ser ut som Svantes leksaksbilar. Och människorna är så små, så man tror att man kan hålla dem i handen. Men det kan man inte. Jaha, säger mormor. Nu ska jag börja med maten. Men först så måste jag gå ut med soporna. Svante, du kanske kan gå ut med den här påsen förresten. Jag med, säger Anders. Säger Svante, varför det? Men Anders går med i alla fall. Man får gå ner nästan en halv trappa för att komma till sopnedkastet. Svante går dit. Då ser Anders att hissen står där uppe. Anders måste känna på dörren. Och den går att öppna så lätt som ingenting. Sen vet inte Anders hur det kommer sig. Men det är som om dörren drog in Anders i hissen. Sen stänger sig dörren. Inne i hissen är det tyst. Och inte en människa. Bara Anders. Och då börjar hissen gå neråt. Utan att Anders gör någonting så går hissen neråt. Känns det i magen igen. Anders blir så rädd så han kan inte göra någonting. Inte skrika, inte gråta. Ingenting. Men nu stannar hissen. Och en tant öppnar dörren. Nej, men vad är all sin dag? Säger hon. Är du ute och åker alldeles ensam? Hon lyfter upp Anders. Och Anders vill inte det, för han känner inte tanten. Mormor, säger Anders. Jag vill gå till mormor. Och precis som om mormor hört det, så kommer hon. Hon kommer i hissen som åkt upp och ner en gång till utan att Anders märkt något. Och sen är det inte ruskigt längre, utan bara roligt. Jag vet. Jag vet precis hur vi ska göra det här nu så att vi blir väldigt nöjda och glada båda två. Tror att det går? Ja, jag vet hur vi ska göra. Jag ska nämligen ta och trolla. Ska du? Ett, två, tre. Ja. Ja. Vad säger du om det? Nej, vad ska du? Ja, den är lite stor. Du får inte klippa mustaschen. Men nej. Och inte håret. Gästa. Inte ögonen, alltså ni får inte klippa. Jag var inte så rädd. Jag tänkte klippa av andra byxbenet så att det blir kortbyxor. Var inte det en bra idé? Jo, men det är det.
Lera, aj, nej, men jag går ner. Va? Så jag klipper jag av det här? Det är ju jätte... Ja, för det är väldigt trevligt med kortbyxor. Det är just att det ena benet är långt och det andra är kort som ser konstigt ut. Nu börjar jag klippa. Ja, oj, oj, ja. Varför står alldeles stilla nu så att inte man måste vara gräsligt försiktig när man använder sig av sax. Ja, därför att det är ju väldigt... Vad gör du? Jag klipper här nu. Men stå alldeles stilla för den är spetsig. Det här blir ju faktiskt kalas. Det är snyggt nästan redan nu. Ja. Titta, man kan titta. Du kan måla små ditta små ögon. God dag, god dag. Din liten kiosk, får det lov att vara någonting? Man handlar här, god dag, god dag. Där är ögat, man blinkar. Nej, nej. Det är ju fantastiskt bra. Och skönt, det känns så härligt när du pillar med mig i saxen. Det är ju väldigt bra det här faktiskt. Det här får man inte göra. Ni kan göra det ibland. Kan man göra det med pappas brallor när han ligger och sover eftermiddag, va? Så att nu klipper du skinnet, va? Titta! Nej. Och vad bra det här är också. Därför att man kan ju använda den här biten. Kan man ju till exempel ha som mössa eller något elegant. Det går ju utmärkt att ha. Och vad skönt, det är ju kalasbra. Ny vår. Ja, det är bra, va? Den är varm. Man kan också ha den som här. Nej. Nej, det där var ingen bra. Lena? Ja. Aj. Nu är jag trodde att håret skulle följa med. Det är så lite kvar. Men kan inte jag ha eller om det nu är någonting? Hår. Jag kan också. Det är ju fantastiskt. För jag måste känna här på kortbyxorna. Hur känns det? Åh, ja, men det är ju fantastiskt bra faktiskt. Jag måste, får jag tacka dig för det här? Nej, ja, jag kramar. Åh, såna här korta byxor, de är så det var inte så dumt att jag sa det där då i alla fall. Nej, det var jättebra tycker jag. Det var bra. Ja, det var faktiskt bra. Man skulle kunna klippa. De klipper. Jag klipper en bit här av halsduken. Det är ju väldigt bra så den inte blir så varm nu till våren. Så blir lite luftigare. Ja, man kan klippa av en bit så där så att inte... Ett hörn. Ja, det är ju väldigt bra. Den här kan ju jag sen ha som, ja, skägg till exempel. Det går ju faktiskt att ha, man vet inte. Kan jag ha det skägg så att det passar ihop så här? Du, kan ni inte komma nästa lördag också? Öronvärmare. Öronvärmare, gör det, kom till oss nästa lördag. Får jag lov? Åh, vad är det så skönt att dansa i kortbyxor? Oh, vad... Men det här tycker jag var bra. Men det här kanske var lite... Sen sparar man de här till nästa vinter. Då tar man på dem igen bara. Jag kan ju inte ens fast det här alltså. Det är ju faktiskt jättebra. Ska man sätta den? Nej, det går. Det är ju faktiskt oerhört bra.